William, beskriv känslorna just nu. Just nu är jag jävligt förbannad. Jag tyckte jag hade bra känsla liksom, att öppna och komma bra precis som jag ville med gruppen framför. Men det är som ingenting att göra alls när jag kommer kapp. Totalt meningslöst allting. Så riktigt förbannad just nu. Vad är du mest förbannad på? Ja, att jag inte får ut det jag har i kroppen då. Går du att hitta någon förklaring? Nej, jag vet inte. Jag tycker jag krigar på upp för liksom, jag tycker inte jag får igen det ut för liksom. Så då är det tråkigt att åka skidor. Har det bara med kroppen att göra eller kan det ha någonting med materialet också? Nej, jag tror att jag kanske inte hade det bästa under fötterna idag, men jag får ju ta det med vallarna liksom och se över vad det som har gått snett då, liksom. Kan du berätta hur ni resonerade kring materialet? Vi testar skidor som vanligt då, och så tar vi fram det bästa par och så är det väl ingen mer med det egentligen. Det är som, ja, det är väl där då. Och idag förstörde det rätt mycket? Ja, idag blir det ju tråkigt idag då. Det är inte kul att åka skidor idag. Vad tänker du totalt sett om inledande helgen i Tour de Ski? Nej, jag tycker inte det är bra. Det är väl, ja, jag är ju som på gränsen. Jag måste göra bra lopp för att få med mig bra resultat liksom. Men jag, alltså samtidigt så det är ingen katastrof så överhuvudtaget liksom. Men det, man vill ju mer liksom. Jag är inte här för att bara vara nöjd med ett halvdant resultat liksom. En liten extra grej bara. Vi fick precis höra att Frida blir av med sin pallplats från sprinten. Slovenarna hade överklagat det beslutet. Okej. Ja, det var ju ett jävla daltande med den där placeringen. Nej, men jag vet inte fan. De har väl hållit på och bytt tredje platsen nu 4 gånger eller vad? Ja, nej, men grattis då.